Jävla fighter alltså. Det är gött att köra lite styrketräning på höger. Den sjunker. Galant Tobbe. Nej. Det är inga problem. Hur fan har du krokat den här åsnan? Jag bara drar upp när ditt flöte började försvinna. Jävlar. Kul. Nej. Jag börjar bli rädd här. Vad du har tur att det inte var min gamla spö. Nu har jag revansch från KM:et idag, Oskar. Vem har dragit största fisken idag? Det var rätt till sluten. Tobbe Ekvall, fin galant. Pressa in den nu. Bara pressa den. Ta upp mot ytan, bara pressa. Pressa. Olé! Vilken ful fisk! Hej mamma! Hör du, akta träet. Ja, du aktar det här fan. Här har vi den sutan jag fick nyss. Den är fin. Släpper vi den i kit nästa? Ja. Så väntar vi på fler fiskar. Så vi återkommer då, så fort vi får en till sutan. Eller mörk. Ja, tar vi den fulaste muppen idag då? 1,60. Bra kort på den också. Ja. Bra kort. Ja, släpper vi den här då? Den lilla sutaren på 1 kilo, 1,5 kilo. Vänta. Försöker du skvätta lite nu? Vänta. Jag måste hålla kvar. Man är på en fin tidig sommarsutare på majs på 5 meters spö. 2 millimeter ifrån att linjen gick av. Nu får den simma tillbaka. Vattnet är ju rätt. Årets tredje sutare nu då. Eller är det? Ja, tredje. Nu ska vi släppa tillbaka denna fina arga. Men vi tror det är en återfångst. Vi känner igen errorna där. Ser ni det errret där? Fel eller dålig bokstavskunskap, men...